Hej, då var det dags igen. Och dagen här, svedendrotools.se. Idag tänkte jag testa en produkt, en pyrografipenna eller en brännmärkningspenna, beror på vad man ska kalla den för. Det är alltså en penna som har en, som man ser här, en liten glödande tråd längst fram. Så man kan byta ut till olika former av trådar beroende på vad man vill åstadkomma. Man kan använda den till att märka sina möbler till exempel. Eller ja, man kan till och med, om man är duktig så kan man göra fina bilder och så. Själv har jag tänkt överföra vår egen Swedendro AB-loggan till en träbit här och försöka bränna in den och se hur det blir. Jag är ju helt nybörjare på detta och har typ aldrig gjort detta innan, men jag har skrivit mitt namn någon gång. Så vi får se hur det går, men vi testar ju i alla fall, så får vi se. Den här som vi använder här, Peter Childs pyrografipenna här, har vi ju i webbshoppen. Så att jag lägger en länk till den i informationen nedan, om det är någon som är intresserad av att testa på detta. Här har vi själva loggan. Jag har valt enklast möjliga metod för att få över den här på min lilla plywoodbit här. Där har vi det. Det finns lite olika metoder man kan använda. Någonting som också kallas, jag tror det heter karbonpapper eller sånt där, va? Så att man kan föra över en text till exempel på en annan pappersbit eller på en träbit. Det finns även andra tekniker, men det jag såg som jag tror ska funka som är det enklaste, det är att ta en vanlig blyertspenna och så ritar man på med blyert här på baksidan och sen så fyller man i bokstäverna, sen så ska ju det föras över. Så vi börjar med det. Då får vi hoppas att det här ska vara tillräckligt. Då tar vi loggan här. Sådär. Börjar jag fylla i ytterlinjerna. Jag tänker att det inte är jättenoga heller, för att det kan jag fixa till sen med brännpennan. Då ska vi se. Nu tar vi bort det här då. Det syns väl jätteväl, men det faktiskt så där ser man ju att det är lite text.
Det fungerade. Jag ska fylla i det lite mer så att jag ser lite mer när jag ska bränna sen. Hej, nu är vi tillbaka igen. Det finns ju lite olika spetsar då till de här. Den jag tänker använda nu när jag ska köra ut konturerna. Det är en... Det är som en ståltråd som är vikt på mitten. Jag vet inte om man kan se det här på den här spetsen utan att den... Där kanske man ser det. Så ser den ut. Sen när jag ska fylla i så har jag en... Jag ska testa en... Jag har två olika att välja mellan där. Jag har en som ser ut som en liten sked ut i änden och sen har jag en som är som en liten... Ja, en fjäder eller en spiral. Lindad ståltråd i spiral. Ska vi se vilken jag väljer där. Jag får väl testa lite. Får vi se. Jag börjar nu, får vi se. Och på den här fotografistationen så kan man också välja vilken effekt man vill använda. Vad finns i skalan? 0-10 där. Nu kör jag ganska så hårt. Som du ser här så är den här nu glödande. Ja. Nu får vi se hur detta går. Syns lite va? Det är det väl inte varför... Ja, har jag läst mig till att man ska inte vara för... Man ska ha hela tiden av pennan i rörelse. När man är mot trätan så kommer den gräva ner sig. Sitter man mycket med det här så ska man förmodligen ha en andningsmask på sig. Det ryker ju lite grann, givetvis, man bränner i trä. Det gör man bara lite, tycker jag själv, att det bara luktar lite gott. Så. Så här ser det ut nu. Nu tänkte jag också att jag skulle ju fylla i det här också. Jag tänkte jag hade ju kunnat stanna här. Ser ju rätt okej ut. Men tanken är att jag ska fylla i det också. Så får vi se hur det går. Fördelen med de här pennorna är att det är så tunna trådar så att när man stänger av dem så blir de ju kalla nästan på en gång. Så du kan byta tråd bara genom att låsa på två skruvar, där ska man hålla i tråden. Så att det är det jag ska göra nu, ska vi prova att byta. Då har vi bytt tråd. Och den här tråden ser ut så här då. Det är svårt att se här. Ja,
Och nu när jag sätter på den här då så låter den väl vara på samma värme ungefär. Det är väl lite mer, har jag läst mig till att om man kör i trä så ska man köra på hög effekt, men sen kanske man kan man bränna även i andra material och då får man ju variera värmen lite där. Men nu är han ju uppe igen här, så nu är han ju glödande het igen den här lilla grejen. Så provar vi det. Jag såg en annan video innan när du körde dem. Då fyllde man i och drar i sidled så här va. Det är det jag kan helst testa här också. Om det går. Så. Jag skulle kunna använda det till att göra skyltar. Men man kan även använda det som att signera sina möbler till exempel. Eller någonting annat man har gjort. Med initialer och årtal. Eller skriva en personlig hälsning någonstans. På det man gjort då. Och som sagt var den här och tillbehören med de här olika trådarna finns i vår webbshop. Jag lägger som sagt var en länk där. Och vi har ju på tok för lite prenumeranter på vår YouTube-kanal här. Så att nu får ni se till att bocka i den här rutan att ni följer Svedendro. Så att man, så vi får upp prenumeranterna lite grann tycker jag. Ja. Tack så mycket för idag. Ses nästa vecka. Hej då.